Vi ska kika lite grann på hur Wordpress funkar liksom bakom ytan lite grann så det första vi kommer på är ju det här med teman och mallar. I Wordpress så kan vi ändra tema. Ett tema är det utseende som du väljer att ha på din sajt. Det finns teman som är simpla, enkla och smidigt att använda sig av. Det finns också andra skalan där det är teman som är mastodonta som innehåller sidor med färdiga templates, sådana här page templates för att göra precis vad som helst och få precis det utseendet man vill ha. Det finns massvis med olika teman och mallar som man kan använda sig av på wordpress-sidan. I grund och botten är dock ett Wordpress-tema inte så hemskt stort. Det kan vara ganska litet. Temat som vi använder oss av är utseendet i filen style.css Som alla andra så har vi även en fil som heter style.css som innehåller hur utseendet ska vara Mallarna, gör det alla POP-filer som utgör det hela. Det finns en liten specialfil kan vi nästan kalla det som heter functions.php. Den innehåller saker som har med plugin att göra. Vi kan lägga till saker och ting så jag tänkte vi kan ta och kika lite mer på hur Wordpress är uppbyggt och hur det fungerar helt enkelt. I Wordpress så har vi en kärna. I Wordpress fungerar det på det sättet att Wordpress utgörs av några mappar och många filer. <kör> I huvudmappen så finns det en mapp som heter wp content. Saker som ligger i wp content mappen får jag lov att ändra på i wp content läggs alla vad ska man säga, användarfiler helt enkelt alla andra filer alla andra mappar är en del av wordpress systemet så att säga. De filerna ska jag aldrig röra. Jag ska inte röra något annat än det som finns i just wp content katalogen. Om jag mot förmodan skulle göra någonting lustigt i någon av de andra filerna så blir det ungefär som om du <coughs> råkar ta bort några systemfiler i Windows exempelvis. I Wordpress kan vi ha så kallade villkorsstyrda taggar och vad är det för något då? Jo, en villkorsstyrd tagg är en tagg som kommer att ritas ut eller inte beroende på någonting. Vi kan exempelvis ha en sidebar med den här koden. Eh, POP, If is home, Echo. Det där är hemsidan eller else det där är något annat. Så det här är en villkorstyrd tagg. Jag använder if-satsen för att kolla, är det här hemsidan eller startsidan eller vad vi vill kalla den här första sidan vi kommer till? Skulle det vara så att det är startsidan, då skriver vi ut en text som lyder, det här är hemsidan. Och i alla andra fall, om jag befinner mig på någon undersida eller liknande, skriver vi istället ut texten var är jag någonstans. Så det där är ett exempel på en villkorsstyrd tagg. Loopen i Wordpress är den absoluta innersta kärnan i Wordpress. Tänkte vi kan ta titta lite grann på hur loopen ser ut och lite grann förstå oss på hur loopen i Wordpress fungerar. I temat så finns det en fil som heter index.pop. Det är min startfil. I den här index.pop så finns det en del saker bland annat i sitt enklaste fall det här. Så om vi tittar på det vi har så ser vi att vi har en del av koden som startar igång och frågar finns det några poster? If have post? ett kolon while have post kolon the post semikolon. Okej, vad gör den här koden då? Jo, om det finns några poster på sidan om vi har några poster att visa upp. Vi kanske befinner oss i en kategori eller vad det nu kan vara från någonstans. Om det finns poster att visa upp så ska vi göra någonting. Det vi gör är while while vi har de olika posterna så, så länge det finns nya poster att visa upp så visar vi upp posten. Om det finns poster, så länge det finns poster, visa upp posten. Skulle det vara som så att vi har visat upp alla poster som finns så kommer vi till end while och avslutar våran while loop. Om det inte finns någonting överhuvudtaget att visa upp så kommer vi på else och skriver ut någon slags felmeddelande. Det där är grunden i wordpress. Där har vi wordpress-loopen så wordpress-loopen består helt sonika av de här tre raderna if have post while have post the post. Det är de tre raderna som hela wordpress kärna bygger på helt enkelt. Kan vi ta ett större exempel, ett fullständigt exempel på hur det skulle kunna tänkas se ut i Wordpress. Första raden, vi känner igen den. If have post, while have post, the post. Så länge det finns någonting att visa upp, loopa igenom dem en efter en och visa upp dem. Nästa steg, vi skapar en div-låda. I divlådan så ger vi den ett id som är post och ja, nu vill vi ju ha något speciellt id-nummer på just den här posten. Vi skapar oss ju en div-låda med ett visst id för just den här posten. Jag vet ju inte id-numret för en viss post så det jag gör är att jag frågar Wordpress vad är det för id på den här posten? Funktionen the ID kommer att fråga just den specifika Wordpress-posten som jag har om vad har du för id-nummer? Wordpress var ju en lagrare av information har vi kommit fram till så tillsammans med själva rubriken och texten så har vi många, många mer saker. Många, många mer olika metadata i en Wordpress-post. Till exempel så har vi ett id jag kan helt sonika fråga posten vad har du för id och Wordpress kommer att svara med en siffra. Efter det så vill jag skriva ut vilken klass posten befinner sig inom och eh, den raden jag säger Post Class. Wordpress kommer utifrån den här frågan att generera CLASS är lika med BILAR eller vad det nu är för klass som jag har. Nästa rad, där är det dags att fixa i ordningen rubrik så jag säger H2 för att göra en rubrik. Jag vill att man ska kunna göra en länk till rubriken också. Själva rubriken ska vara en länktext så jag säger AHF för att göra min länk. Och eh, vad är det för länk till den här posten? Ja, återigen, jag frågar Wordpress om att eh, ge mig permalänken till just det här inlägget. Det blir min länkadress. Title? Ja, vad vill vi ha för title på våran Wordpress post? Vad vill det ska finnas i AHRFs titelvärde? Ja, vi frågar helt enkelt Wordpress. Vad är det för titel på den här posten? Vi avslutar POP och kommer fram till nästa steg, alltså själva texten som ska visas upp som länken och vad vill jag då ha för text? Jo, rubriken på själva posten blir ju en bra. Vilken titel som posten har, så jag frågar Wordpress om the title, på Wordpress kommer att skriva ut precis vilken titel det är. Jag avslutar länken och avslutar H2-taggen. Sen kommer vi till själva innehållet i posten. Vad är det för bloggpost eller liknande som som ryms i den här. Jag kan skriva ut allt sånt på skärmen genom att, skriva, genom att eh, fråga Wordpress om att skriva ut the content som då är själva contentet, alltså själva innehållet i den här posten eller sidan eller vad det nu kan vara. Efter det där så vill jag kanske skriva ut eh, kommentarerna som har gjorts på den här sidan så jag ber Wordpress om att skriva ut Get comments och hämta Wordpress alla kommentarer som finns. Om det skulle vara så att jag har skrivit ut alla saker som fanns att skriva ut, då kommer vi till End while och finns det ingenting så kommer vi till else svar på den skriver ut att eh, någonting har gått fel. Så på det där sättet kan jag göra för att eh, skapa mig en alldeles egen Wordpress-loop som ritar ut allt möjligt som jag har på skärmen. WP Query är hjärtat i loopen. Om loopen var hjärtat i Wordpress så är WP Query hjärtat i Wordpress-loopen. WP Query är en klass skriven i POP och den här klassen är ansvarig för att hantera allt som har med loopen att göra. Loopen är ju den som ser till att jag kan hämta olika kategorier av saker. Jag kan lista upp allting efter en söksträng och lista upp alla bloggposter som är på en startsida där lista upp vad som helst. Allting görs av loopen och WP Query är den klass som då ansvarar för loopen. Vi har stött på några funktioner som php-klassen wp Query kan. Bland annat så har vi stött på saker som Have Post och The Post och så vidare. Det finns tusentals med saker jag kan be wp Query om. Om jag vill till exempel visa ut fem stycken poster på sidan så säger jag Query Post och Show Post lika med fem för att visa ut just fem saker. Så om loopen är hjärtat i Wordpress så är VP Query hjärtat i loopen så att säga. Så den låter som en bra sak att hålla sig vän med.